Vem vågar föra arslet närmast då? Säg vad du vill. Du ska bara kommunicera med mig. Jag kan inte ha det här att jag inte vet när jag får lön. Ega inte nu. Vem vågar föra arslet närmast då? Ja, det är väl du. Ja, tack. Skit vid den tävlingen. Okej. Okay. Ronny har väldigt makt över språket i gruppen och jargongen. Han liksom myntar väldigt mycket uttryck och sen så... Det som är bra blir ju kvar. Det var när du hade leopard hotpants, Dr. Martens. Det var ditt fjärde cirkusuppträdande. Och vi skulle uppträda för SJ på plattan. Och du ska köra lite modern dans. Och Björn gör den här. Här är det inget folk. Här kan jag ställa mig och... Och det är så här, nere vid toorna där alla hårsare hänger vid plattan vid uppgången. Och det bara, ja men här går det ju, här är det mycket cirkulans. Han bara, för i helvete, det här alla cirkulans. Det här alla skjuter hårs liksom. Kom igen, det där så du lär på. Det är mycket cirkulans. Och det är så här, mycket hårs. Det är det ordet jag använder, cirkulans. Och dudes som var så jävla risiga. I mitten ser man Mr. Olsson som bara kör in. Titta. Åh! En, sätt tillbaka hornet. Jag vet att det är en hörning. Fan jävla unicorn slayer. Han liksom sprutar ur sig ganska så kreativa, fyndiga begrepp hela tiden. Han liksom skapar en begreppsvärld. Och då är bland annat liggsåret. Svante, liggsåret? Han ligger och vilar. Han ska köra bussen några dagar. Han sitter inne och kollar festivalprogrammet. Svante håller koll på festivalprogrammet. Och sen håller han sig form för körningen till färjan här, om några kilometer, om tre dagar. Oftast när jag har kört långt så är jag ganska färdig när jag kommer fram. Då är jag inte sugen och inte särskilt mycket till hjälp heller. Nej, men han kallas ju för liggsåret, men jag vet inte om det är orättvist. Det kanske är orättvist. Jag kallas honom ögat. Jag har aldrig riktigt förstått. Varför? Vet du varför han heter ögat? Man ögat för lexikon. Jo, det gör jag egentligen innan punks. Vill ni se en stjärna? Se på mig. Innan vi kom igång, en av de grejerna som liksom var precis i brytningspunkten, så var det så att jag jobbade på Dramaten bland annat. Det är väl där lite grann som den här idén kommer ifrån, att jag då har koreograferat på Dramaten och att jag har spelat teater på flera olika teatrar, liksom så här mer traditionellt skådespeleri. Alltså, det här kan gå så jävla illa. Jag passar honom lite. Nej, jag har inte det. Jag är fast. Jag känner att pop. Ska jag passa? Nej. Fan, jag står så dåligt. Då ordentligt. Upp, gruppera, ja, men håll käften. Prata inte det man gör. Ja, jag tror det, men... Shit, alltså. Fy fan, jag är så jävla tjock nu för tiden. Men dra ordentligt. Ja, men det är det jag ska. Fan, jag kommer... Alltså, jag har inte kört salt på det. Jo, det gjorde jag för... Tre månader sedan, hon landade på knäna. Fint i knäna. Yeah. 37 år gammal.
Åh, vad låg den var. Nej, men det är det som är lite tråkigt ändå. Det är det faktiskt ändra ångra i mitt liv faktiskt. Att jag inte körde lite mer. Eller att det fanns en bättre marknad för den grejen. Jag är fortfarande bitter över all parkour. Din, ja, men det är som oss va. Hade vi haft en kamera samtidigt som Jackass, då hade det varit lugnt. Hopp upp! Nu! Okej, sätt upp! Vi har gjort dåliga gig, men vad är det fetaste vi har gjort? Jag tror fortfarande London faktiskt ligger jävligt bra till där. På National Theatre? Utanför National Theatre. Med folk som hängde från räckorna på bron. Are you ready, London? Det var fett, för det var liksom en av de största huvudstäderna i... Tycker du det med? Men sen tycker jag att några rådighetsgig har varit jävligt bra också. Alltså, alla de rådighetsgiggen har varit grymma. Ladies, gentlemen, and the rest of you. We've come to the finale. I do hope you've enjoyed being here with us as much as we've enjoyed being here with you. Ja, men jag älskar att göra det här. Jag älskar att göra det här så jävla mycket. Så det här är ta mig fan det bästa jag vet i hela världen alltså. Det är helt sjukt alltså. Det är fan. Det är jävla skönt alltså. Så det är ganska kul när man efteråt man så här, ja, får vi lön också. Det är sån jävla bonus. Ja. Vi vänder på det. Du är jag är du. Okej, för lönet så då sen. Okej. Nu är jag Ronny och Ronny är mig och så ska vi se om det funkar. Alltså, det är så jävla dåligt. Jag hörde att vi inte kommer få någon lön den här månaden. Det är fan ingen som har sagt något alltså. Så jävla dåligt. Varför kan jag inte berätta Björn? Varför berättar du för mig? Va? Det är jag som har hand om det där. Ah? Och grejen var att när du var skitfull vid fyra på morgonen. Då sa jag så här. Du, det där med lönen. Det kan skita sig framöver. Varför måste du berätta för mig när jag är full för? Kan du inte säga när jag är nykter någon gång? Det är så jag kommunicerar med dig, okej? Okay? Okay. Ja, okay. Om inte du fattar det, får du dricka mer. Jag tycker vi ska ändra på attityd. Ja, vi ska ändra på det här, Nalle. Om du ska säga någonting du vill att jag ska komma ihåg det, kan du vänta. Hur, jag orkar inte det här nu, jag har mycket annat att göra. Men okej, okay, säg vad du vill då. Säg vad fan du vill. Säg vad du vill. Du ska bara kommunicera med mig. Jag kan inte ha det här att jag inte vet när jag får lön, okej? Okay? Jag har kommunicerat med dig. Hela sommaren. Om inte du lyssnar på vad jag säger. Du har inte kommunicerat någonting. Jag har gått igenom alla mina e-mail Jag har min advokat har till och med gått igenom dem här. Och de har inte, det står ingenting. Vadå din advokat? Det är det här som gör att vi inte har med dig i bolaget, okej? Okay? Kommunikationen. Gud, vad är min buss? Buss? Hallå. Det är jag som är stjärnan i gruppen. Och ni kan inte behandla mig så här, okej? Okay? Jag är på scenen mest. Och även om jag inte kan texten jämt, så är jag längst fram. Okej, okay, det där var taskigt. Nej, det är att göra den här showen med de här människorna. Och bara få vara runt dem och åka i den här bussen och bara upptäcka världen och bara få göra fan det man diggar mest av allt. Det finns ingenting som skulle slå dig i hela världen alltså. Kom ihåg det nu, skitviktigt. Tro på fan det ni gillar. Man får ta några hundår, men sen blir det payoff.